Sådär, då kör vi. Said har 4,5 mil till jobbet. Han brukar köra dit på 30 minuter. Hur mycket måste han öka medelhastigheten för att köra till jobbet på 25 minuter? Svara i kilometer per timme. Och här då så gör jag om antalet minuter till timmar. Och då får ni se också hur jag gör om de här 25 minuterna till timmar. Men om vi tittar då medelhastigheten från början. Och då har vi hastighet, eller sträcka, är detsamma som hastighet multiplicerat med tid. Eller om man så vill så kan man skriva det här som hastighet lika med sträcka genom tid. Och sträckan då 4,5 mil. Det är detsamma som 45 kilometer. Och 30 minuter. Är lika med 0,5 timmar. Så hastigheten blir sträckan i kilometer som är 45. Dividerat med tiden i timmar som är 0,5. Och att dividera med 0,5, det är detsamma som att multiplicera med 2. Så jag har 45 gånger 2. Det här är 90 kilometer i timmen. Sådär. Så det här är medelhastigheten från början. Så vi skriver en ny medelhastighet då. Så. Och då har jag att hastigheten, det är detsamma som sträckan genom tiden. Och sträckan, det är fortfarande samma sträcka, den är 45 kilometer. Och tiden då, det är 25 timmar. Så nu är alltså sträckan lika med 45 kilometer. Och tiden, den är ju då 25 minuter. Så gör vi om den till timmar. Och då är den 25 sextiondelar. Och 25 genom 60, det kan vi skriva som 5 tolftedelar om vi vill. Men jag skriver det här nu som timmar. Så för alla kanske inte har den här knappen som kan förenkla det här bråktalet direkt då. Så det jag gör då för att få medelhastigheten nu när jag har min räknare, det är ju att jag tar sträckan och delar med tiden. Och sträckan var ju fortfarande 45 kilometer och tiden, det är ju då bråktalet 25 sextiondelar. Och det här då blir 45 delat med det här rationella talet, 25 sextiondelar, sådär. Och det här blir då lika med 1,08 kilometer i timmen. Så då tar jag skillnaden mellan de här båda hastigheterna. 108 minus 90. Det är då detsamma som 18 kilometer i timmen. Så svar. Medelhastigheten. Måste öka med 18 kilometer i timmen. Sådär, så man vinner inte så mycket tid på att öka hastigheten när man ska färdas en sträcka sådär.